Och du spelar mot folk som har över 70. De bara kommer, de bara pissar på dig. Och där kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Och där kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Där kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Och där kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Faktum är att jag börjar tycka att detta spelet är mindre och mindre roligt. Med tanke på att jag är sämre och sämre och sämre. Mindre och mindre roligt. Med tanke mindre och mindre roligt. Med tanke på att jag är sämre och sämre och sämre. Det kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Kolla det till exempel. Han kommer dit, bla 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 bla. Fan gör du? Och där kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Kolla, kolla på scoret för att se. Jag är en kill, 14. Fattar, jag suger röv på det här spelet. Jag suger röv på det här spelet. Och där kom det ett dödsangrepp, ja jajamän. Jag suger röv på det här spelet. Det är ett dödsangrepp, ja jajamän. Jag suger röv på det här spelet. Det är ett dödsangrepp, ja jajamän. Ja, där är du. Skydda mig nu. Jag är värdelös. Skydda mig. Där kom det ett dödsangrepp. Ja, jajamän. Helt ärligt att jag suger på sådana här spel. Alla de här spelarna som är shoot'em up-spel är jag värdelös på. Kom dit vi var. Kör den bakom dig. Sidan. Jag tog han med granatkastaren. Det här är riktigt roligt Stefan när vi samarbetar här. Det är